27 minuter utökar Mellerud till 3-0 genom återigen nummer 9, Ballon Gashik. Som är ansvariga för lotterierna kan sätta upp vinstplanen för lotterna borta vid entrén. Tack. Uddevalla gör sitt andra byte. Ut går nummer 31 Mattias Orstam och in kommer nummer 14 Viktor Eliasson. Bort där nere bara. Bort där nere. Nej.